Idag är IT-säkerhet inte bara en IT-fråga. Det handlar lika mycket om förtroende. Förtroendet för din verksamhet och värdet i ert varumärke. Förtroendet för att ert kunddata är i trygga händer. Och om förtroendet i er digitala resa. IT-säkerhet handlar också om tillgänglighet. Det finns otaliga exempel på att IT-attacker som ransomware, överbelastningsattacker och phishing har fått hela verksamheter att stanna i timmar eller dagar. Det handlar också om reda pengar. Intrång och datastöld kan slå extremt hårt rent ekonomiskt. IT-säkerhet handlar om förtroende, tillgänglighet och om resultatet på sista raden, så se till att lyft frågorna på ledningsnivå. Vi på Checkpoint visar gärna hur vi kan hjälpa er att få IT-säkerhet att gå hand i hand med er digitala resa och därigenom skapa konkurrensfördelar.